fest. Yes. Yeah. Synd att jag inte kunde ha varit med. Jag har varit upptagen och suttit där borta. Får nästan visa på sidan bara. Vi pressar mig där uppe. Jag provar. Det finns en till som har gjort det för mig. Först på ben. Sanna, är Sanna här förresten? Ska vi ta upp mig på en gång så får vi visa? Visa benet. Sanna! Sanna, kom! Yeah.
Det är tungt, okej? Okay? På gammalt och tungt. Ja!